Tja! Och välkomna till ett nytt avsnitt av Turist i tillvaron TV. Förra avsnittet kom för någon vecka sedan och då pratade vi lite Malmöfestival. Vi hade med någon tävling och sådär. Tänkte följa upp några av de sakerna vi pratade om sist. Exempelvis Malmöfestivalen. Vi hade ett inslag med Vethut. Jag var och tittade på dem på Rockstage. Det var riktigt bra. Så bra som Vethut brukar vara live. Men de var inte bäst. Det var inte Tåström heller. Riktigt småseg första halva av konserten. Men sen tog det sig. Och avslutningen var på en mer magisk nivå. Den som han brukar hålla. Nej, allra bäst var faktiskt The Parity Complex, ett, vad ska man säga, lite goffhångel, hardcore band från typ Skövde. Hade aldrig hört talas om dem innan, tänkte jag knalla bort och se vad det är. Och så står man bara där och tittar och man känner att shit, det här var verkligen asbra. En annan av höjdpunkterna var ju klassiska ska-bandet The Selector som spelade i fredags på Gustavscenen i Malmö. Också det var en fantastiskt bra spelning. Mycket glädje, mycket dans, mycket kärlek. One more time! Ni kanske kommer ihåg att jag i förra numret, nummer 4 här som kom förra sommaren, hade 10 sidor om ska. Något annat som är värt att uppmärksamma är ju att Trojan Records, det klassiska reggae- och ska-bolaget, firar 50 år i år. Och det gör man med den här superfeta boxen som rullar nu. 4 LP, 2 singlar, 2 CD, en bok med artwork och sådär, och en riktigt fetingbok om bolagets historia. Jag har inte riktigt hunnit lyssna igenom och läsa allt, men har liksom provsmakat en hel del av det här från Trojans smått gigantiska smörgåsbord, och det är buffé kanske man ska säga. Ska-buffé, jag vet inte, men det är väldigt bra. Smakar mycket gott, det jag har provat på så här långt. Och, alltså inte så där jättemånga överraskningar, men hits. Fint att ha dem samlade, väldigt snyggt förpackat också. Jag slängde ut de länkar här på Turist i tillvarons Facebook. Det finns en sån. Kika in där och gilla och sådär. Bad er om att skicka in videos som era band har spelat in. Alltså, skojar ni att det kom in videos? Alltså, nu, jag kan inte göra liksom avsnitt här som är 30, 40, 50, 60, 70, 80 minuter långa. Jag får försöka dela upp det och sådär. Allt kan jag inte spela heller. Några grejer som jag var... Ja, tack så mycket för intresset. Men ja, vi får se. Det här är i alla fall jävligt, jävligt bra Umeåband. Acid Blood. Jävligt bra. Keep on marching, get on your feet. Full speed, full speed, twist me the heat.
Loren, Acid Blood. Hur går det med den där singeln? Har ni hittat den eller? Vi tar och stannar kvar i Umeå. Emma har mailat över en film där hon berättar vilken hennes favoritlåt är just nu. Tja, Emma här. Jag tänkte bara berätta att den bästa låten just nu är Grey Shadows med Horror Backway. Tack för mig. Tack för det, Emma. Bra tips. Den här, alltså i förra avsnittet så hade jag gjort en tävling. Man skulle gissa på 11 låtar. Lite låtsnack. Trodde ju faktiskt att jag skulle få in några med några rätta svar. Ja, det var visst för svårt det här. Jag fick inte ens in någon som hade gissat fått 10 rätt. Eller 9. Eller 8. Eller 7. Eller 6. Eller 5. Eller 4. Alltså, jag tänkte göra ett nytt sånt här låtsnackstävling den här gången. Men vad fan, jag hittade inte Asta Kask och Sex Pistols och Ramones skivorna. Så ja, vi får se om jag hittar dem till nästa gång. Men här kommer i alla fall alltså facit. Lite beklämd över den här dåliga historiekollen och låtkollen. Alltså. Det får ni ta och fixa till. Ja, komvux kanske. Japp. Alltså 11 jävligt grymma låtar. Och nu skickar jag ord och bild till Ia, Madde och Staffan som ska berätta om sina favoritlåtar just nu. Jag heter Ia Hammar. Vi är på Stockholm Hardcore Fest ikväll. Jag vill tipsa om 2 låtar. Först så är det Radium Girls låt Demon. Den kan man lyssna på Spotify eller Bandcamp. Och sen så är det Stockholmsbandet Vidro som har en låt som heter Rottan som snart kommer komma ut på vinyl. Den tycker jag ni ska lyssna på. Ja, och jag heter Madde Latonomi och jag vill tipsa om Queer Bombs som spelade här ikväll faktiskt. Och låten Fuck White Cis Boys. Och de hittar ni på Soundcloud. Staffan Fagerberg här. Jag vill tipsa om fantastiska Attention Span och låten Restless Legs. Ni hittar den på YouTube bland annat. Skitbra band. Ja. Ni såg att det stod bästa gänget då. Ja, ett svårslaget gäng det där. Tack, Ia,
för att du fixar det här och tack Madde och Staffan för att ni ställde upp. Toppen. Skånsk punk. Också det är svårslaget. Speciellt om man har, gör det liksom dialektpunk och man tar i på skånska och sådär. Men ni vet ju bara moderat likvidation är ett exempel på det. Liksom Puke och många, många andra band. Ett band som var grymt, men som inte använde sin dialekt, var Existence från Helsingborg. De var aktiva mitten på 80-talet. Nu är man tillbaka. Tjena, Existence här. Vi har precis släppt två nya låtar, They Can't Control It och Too Hard, och en ny video. Senare i höst kommer det också en EP, 4 låtar, vinyl, 2 låtar till. Vi är ute och rör på oss hela hösten, missa oss inte. Kul att träffa er om ni kan, punk rock. Ser ut att bli en grym tillställning det där i Göteborg. Alltså, hade man ju gärna åkt på om man hade haft tid. Ett annat av de här banden som har skickat en video till Turister till Varon TV är Dripfeed. Det här är deras singel. Music Strikes Like a Fucking Dagger. Jag recenserade den faktiskt i det här numret av Turister till Varon, och nu ska vi se här vad jag skrev om Dripfeed då. Ja, det är så fet den här tidningen så det är svårt att hitta rätt. Här ska vi se. Här är det. Bland recensionerna. Jag trodde först jag dragit på någon av A Country Fit for Heroes-volymerna när Dripfeeds slummiga punkrock fyllde mitt punkkontor. Jag tyckte till en början att det lät lite halvsunkigt. Men när jag efter ett par lyssningar fått lite ordning på Music Strikes Like a Fucking Dagger har den lyft flera nivåer. Det finns jävligt coola detaljer.
som den där knäppa basen i Dagger och gitarrliret överlag. Sugen på UK 82? Spanar du in den här singeln. Betyg 3 av 5. Tack, Dripfeed. Tack. Sitter ditt band på en video och tycker att den ska spelas här, så alltså, skicka den. Mailadressen kommer senare, lite längre kommer sen. Ni kan inte missa den, annars får ni liksom googla. Och när vi pratar så här i nästa avsnitt så hoppas jag att vi kan dra storyn om Skeletor. Faktiskt. Och deras theme song. Det finns några klassiska rader i den här. 28 words on a glossy paper. I wipe my ass with your bullshit scraper. Den var till mig. Tack ska ni ha. Vi ses när vi ses. Hej. Get out of the car!